någonstans? Jaha. Vet du var turistbyrån ligger någonstans? Ja. Kan du säga vad Nej. turistbyrån Nej. ligger någonstans? Nej. Får jag fråga en annan sak? Varför är du så otrevlig? Det är väl en arbetsskada kanske? Var jobbar du någonstans då? Försäkringskassan. Turistbyrån ligger borta vid tegelhuset där. Ja, men tack för vänligheten då så mycket. Dra åt helvete du. Ja, tack.